Tjena allesammans och Voltaire. Ny video igen. Och det här blir en påminnelse om att det är en livestream ikväll. Yay. Och min live record står i beskrivningen. Så idag kommer jag köra med. Får se. Ja, som vanligt. Ja, och nej, det var inget mer. Så livestream ikväll klockan 7:15. Eller? Där på tjejen. Ja, får se. Ja. Så mitt ack på live. Fan håller på med. På liverecord.com står beställningen. Så ha det så bra. Och kolla gärna in livestreamen. Så här då.